Hej och välkomna till denna växtlistan som idag ska handla om barrväxter. Den första växten på listan är Abies normaniana, nordmansgranen. Den växer väldigt symmetriskt och ni kan nästan se den här perfekta treenigheten på denna kvisten. Nordmansgranen, den är mörkgrön uppe på och om man vänder på den så är den silvrig och vit. När vi beskär häck så är det saker vi ska tänka på. Det är viktigt att vi får den i en A-linjeform, alltså en häck som är smalare upp till än ner till. Här framför mig har jag fem av våra vanligaste jordarter. Och det är grus, sand, silt, lera och torv. Och grus, sand, silt och lera är alla mineraljordar, vilket innebär att de är söndersmulat berg. Medan då torven är ett exempel på en humusjord. Och i det här fallet är det vitmossa som i mossa bryts ner utan syre för att bilda den här jordarten.